Saltigt snor. Okej. Kommer det på B. Vi är klara. You mad? Från en för att bli hörd liksom. Jo, jag fan är sambo mannen. Har du knullat henne? Kändes det skönt? Men bara Lalla har inte knullat, det är därför. Mango, mango, marken. Bra. Herregud alltså. Hur? Jag ska råka ta nytt. Hur ja. Nej. Oh! No scope! Wait. We got a knife. We got knife. Yeah, I'm not also. How is it like super clear? Kappa. 3, 2, 1. Okay, fine. Jävlar vad han skräms. Still one a day. Mark. Oh my god. One and four, one okay, one. Ah! Ett HP! Wait, man. Oh my god! One look, one. This look. Global, this look. Fuck! Nice, global, nice. With... Fuck! Aim fucking on point alltså, aim fucking on point. Ja då ja, no, den ska jag plocka. Den filtestad Star Trek. Jonar en DM, så hamnar man ens med full som bara expected. Det är jättetråkigt, fan är det? Mm. Jo. Vad är straten då? Lägg lite strat som ni vill vinna. Han kan hoa så ska... Du gjorde en i slow. Fuck you. Eller för... Mitt fönster! What the fuck?! Jag hoppade något... Det är ett HP! Förlåt. Det var legit inte meningen. Ja, det är... One slope. Of course, this is so close. Kom man andra sidan, fitt hora. One more B. Det är därför vi fick
weird ut. Han samlade precis på honom. Det maten full med mun. Oh my god. Det maten full med mun. Alltid det här. Jag får ju alltid på att säga det. Det är alltid allt någonting jag säger. Det är alltid maten full med mun. Jag tror jag såg någon i hamna. Nej, jag är inte säker. Långt ifrån säker. Snyggt var den jävla. Alltså det där. Kolla på den här. Väldigt fin. Kolla stickersna. Nej. Kolla stickersna. Nej, jag tänker inte droppa min auto. Det är så jävla dålig alltså. Bussa mig. Bussa mig Anton. Vill du se dig gå på den eller? Han har inte varit inne idag. Va? Idag har han inte varit inne med streamen. Nej, jag var förut. Vadå förut? Men jag var kollade förut. Ja, men jag har inte streamat idag. Stor slow. Men förut är ju liksom synonymen på förut är ju liksom samma dag. Du menar igår Anton? Ja. Men jag streamade inte igår. Det måste jag vet inte. Jag sa förut. Ja men förut, det betyder ju samma dag. Förut betyder ju typ en timma sen eller två timmar. Ja. Ja, men han hade en vecka sen. Hur kan du inte veta vad det betyder? Fuck you man! Just kidding. I'm hype. What the fuck is that? Pallas. Plus när man vunnit alla runder i stort sett sen. Körde. Sen han... Pajau för det bunt, yes. Timade out. Spit. Så ni kan ha social media podcast. De kommer ju att bli gitt vinna, liksom. Så är det ju. Inte han kommer tillbaka, liksom. Har du långt tid han på det? En minut. Åh! Oh my god! Vad är det för info de ger? Ja, snyggt. What are they doing? What the fuck? Vad gör de?